vi drar upp mig till ledgen nu, vi drar upp mig till ledgen nu så är det lugnt. Ja, men jag ligger före dig så du måste upp mig först. Ja. Jag vill inte. Jag behöver bara få 2-1 så jag är nöjd. Vad är det då? Är det Fabled eller? Ja. Fabled, ja. Fabled 1. Ja. Det låter inte så svårt. Speciellt när man blir boostad av er. Ja. Alla, så. Man, 19 strike, fy fan. Aha, kolla min IB. Eller, ja, oh, min IB. Var det typ 3 kills eller? Som most, eller? Ja. 32. Ja, duktigt. En ute. Två ute. Första gången jag får glänsa med matte med. Nice matte, då har vi runnen här också då. Låg, låg, låg. Matte, kom till huvudet, kom till huvudet, Matte. Han kommer vänster här. Försöker. Två stycken. Åh. Oh. Apes of Spades. Oh wow, den gjorde mer än... Alla tre där, Matte. Men det där måste ju vara alla Iron Banners under Destiny 2. Ja. Så att det är från PlayStation. One minute left. The enemy is out of second chances. One opponent remains. Matt, har du dött då? Nej. Sorry, Matte. Det är lana. Jag taggar honom så att det var lugnt. 7 bara, du får med på alla igen. Tycker vi kan sitta här hela dagen då? Mm. Ja, det är lugnt för mig att möta sådana här dåliga. Ska ju få upp kaffe i ledden också. Ja, vad dåliga. De backar bakåt där, eller vad? Ja. Nej, han är ännu nära utav huvudet. Hävid. Jag löser Hävid, Matte. Ta det. Jag tar Hävid. Är det? De går med ute. Han är jättelag, jättelag, jättelag. Kaffe, du kan pusha då. Nu får han upp hoppet. Alltså ute. Ute på lådan då. Han är där, bra. Man! Man! Ja, Matte nu då? Oh my god, Matte, du har skjutit in. Drar jag alla den här rundan så har jag weedrunnen. Jag poppar inte hela kolan. Jag poppar ult här i mitten. Vi är heavy. Ja, det, de är ute där ute. En till. Snyggt. Tack för resten, Kaffe. Kunde jag resta eller vadå? Ja, ah, nej alltså. Du stod där i ett spannande också. Ja. Att om du bara kommer hit så får du heavy. Ja. Jag drog dem med mig bara. Ja. Han blir backa. Han är på den två stycken samma ställe. En vid dig, Hagen. Eller en vid Kaffe. Fuck. Ja. Måste kanske ha gett honom heavy där. Mm, jag tror du gav honom heavy. Ja, tror du Matte fick heavy. Ja, han har ingen armor. Det laddar upp nu dock. Pika då! Jag spelar förbi. Jag kommer mot Imante. Simmade. Jag knockar. SS. Men jag knockar en utav dem också. Ute. Båda två ute. Kommer. Båda två ute. Ja, ja. Han är låg, han är låg. Du är också låg, Kaffe. Ja. Nej, vänster, Kaffe.
Han har nog fullt liv nu, va? Oh, Annihilation och WeRun samtidigt, mannen. Jag drar min ulti nu. Yes, jag är tillbaka med min fucking form. Ja, man ser vilka du möter, det är det. Ja, mannen. Men jag börjar, jag drar min super först, eller? Jag drar min super först. Okej. Okay. Jag kommer. Jag är bakom dem. Två stycken. Alla tre var det. Åh, oh, Doken! Snyggt, mannen. Uffa. Jag fick typ 4 medaljer på det. Den är på mig. Jag gav alla dem typ the crown is mine också. Så. Nej, jag missade med skölden. Fan är du då? Fuck. Såg jag inte. Det där var kul. Då hade alla tre samma super. Trade med granat. Asså, vad? Matte dog ju någon gång? Ja, en gång. Jävlar, vilken. Det där var väldigt kul ulti. Hadouken!